Hej på er alla. Året 2020 går nu mot sitt slut och det är ett år vi kommer minnas både på ont och på gott. Det har varit en stor pandemi här som hela världen har behövt tvungna att anpassa sig till. Här på Malmen har vi jobbat med vi ställer inte in, vi ställer om. Ja, och det är precis vad jag tycker att vi på Malmen Montessori har lyckats bäst med under året som har gått. Att faktiskt inte ställa in utan att ställa upp. Till exempel med våra digitala och uppskattade utvecklingssamtal, föräldramöten, öppet hus och nu senast Lucia-avslutningen. Den flexibiliteten är en styrka hos oss som vi ska vara väldigt stolta över nu när det har varit så mycket förändringar, ibland flera om dagen. Ja, vi har ju med hänsyn till Folkhälsomyndighetens rekommendationer fått göra många omställningar här på skolan och jag måste passa på att tacka alla som har hjälpt till med detta. Vi har till exempel installerat porttelefoner för att vi ska kunna hämta och lämna ute. Vi har haft fantastiska pedagoger och övrig personal som har hjälpt till att få varje dag att gå så smidigt som möjligt. För det har inte varit lätt det här att driva en verksamhet när det är en stor frånvaro med både elever och personal och en stor brist på vikarier. Alla har gjort ett fantastiskt arbete och det är vi väldigt tacksamma för. Ja, det är med stor stolthet som vi dag för dag noga fått följa personalens oförtrutna arbete och nyskapande. Tack också till alla föräldrar för er förståelse för denna speciella situation och för ert fina engagemang i vår förening. Och till alla barn på Malmen, ni är så snabba med att vänja er vid nya situationer. Som Maria Montessori säger, världen börjar med barnen. Och ni är verkligen världens framtid. Vi kan bara säga tack. Tack för att vi får vara med och skapa framtiden tillsammans med er. Och till sist vill jag passa på och önska er alla en riktigt god jul och gott nytt år. Både föräldrar, elever, barn, personal och alla andra. Ha det nu jättegott och ta vara på varann så ses vi igen 2021. Hej alla barn! Välkomna till Gustav Adolfskyrkan och julavslutning.
Jag tänkte få önska er god jul genom att visa alla julsaker som finns här i kyrkan. Det första är en adventssak, det är adventsljusstaken med sina fyra ljus. Den är bra att ha, för då vet man hur långt det är kvar till julafton. Ju fler ljus, ju närmare julafton. Jag tror vi ska tända det fjärde också. Och sen har vi ju julkrubba med alla figurer. Barnet, Josef, Maria, oxen, åsnan, får, herdar, änglar, stjärntydare och kameler. Jag tror jag fick med alla. Men förresten, jag saknar en julsak idag. Och det är ni, alla barn. Jag tror det är den bästa julsaken av andra. Att få träffa dem man tycker om och mötas. Jag vet, i år är det lite svårt och man kanske får göra så här via en själv. Förresten, nu kommer jag på en sak som jag ska säga hemma till min fru Margareta. Jag ska säga så här. Du är min bästa julsak. Känns riktigt bra att säga det. Du är min bästa julsak. Ja, vi kanske får säga det till varandra. Ja, nu vill jag önska er alla en riktigt god jul och ett gott nytt år. Och så hoppas jag att ni alla barn och stora får ett riktigt skönt jullov. Snön ligger tjock på gator och torg. Julaftons morgon, jag ska köpa mig en gran. Människor springer om varandra och the times that you ran on my parade, and all the clubs you get in using my name. You think you broke my heart, oh girl, for goodness sake. You think I'm crying on my own, well I ain't. And I didn't want to write a song, cause I didn't want anyone thinking I still care, I don't. But you still hit my phone up. Baby, I've been moving on, and I think you should be something I don't wanna hold back. Maybe you should know that my mama don't like you, and she likes everyone. And I never liked to admit that I was wrong. And I've been so caught up in my job, didn't see what's going on, and I wanna know. I'm better sleeping on my own, cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. And when you told me that you hated my friends, the only problem was with you and not them. And every time you told me my opinion was wrong, and tried to make me forget where I came from. And I didn't wanna write a song, cause I didn't want anyone thinking I still care, I don't. But you still lit my phone up. And baby, I've been moving on, and I think you should be something I don't wanna hold back. Maybe you should know that my mama don't like you, and she likes everyone. And I never liked to admit that I was wrong. And I've been so caught up in my job, didn't see what's going on, and now I know I'm better sleeping on my own. Cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself.
And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. Terminen går mot sitt slut. Bara några få minuter kvar. Nu väntar ett jullov med massor av ledig tid. Ett nytt år står också och väntar på oss med ännu mera tid. Vad ska du göra med all din lovetid? Vad ska du göra med ditt nya år? Jag vet vad jag ska göra. Det är ju mycket i år som inte blev som det brukar vara. Därför tänker jag använda mitt jullov till att vara tacksam för det jag har och inte sakna det jag inte har. 2020 har lärt mig att inte ta något för givet, så det nya året vill jag ta tillvara och använda väl. Det tänker jag göra. Vi önskar er alla ett underbart jullov och ser fram emot ett nytt, fantastiskt 2021. Önskar Janne och Vicky. Nej, det är jag som står först. Ja, men det är ju inget chefståg. Jo, så är det.
Stopp. Jag vet faktiskt vad skollagen säger om traditioner på skolan. Ja, fast det här funkar inte. Vi måste trivas. Vi måste ställa upp här nu. Ja, men alltså, nu är det. Nu, ledningsgruppen gör ett lösetag och vi måste göra det här på ett montessoriskt sätt. Och då ska det vara bra för alla här nu. Då får ni varsin vers, Kenneth och Ulrika. Och så, då börjar vi med Ulrika. Ja, varför börjar vi inte med mig? Nej, Ulrika, det är ju ett Lucia-tåg. Ulrika lyser ändå, så byter vi och så gör vi lika fint andra gången. Ja, nu får vi ställa upp. Okej, är ni redo eller? Ja. Okej. Okay. Ja, jag vill inte vara precis. Jo. Arbetsro. Ja, men kan inte tomta där bak? Se till att bli klara nu. Okej? Okay? Ja, elevhälsan. Då kör vi. Ja. Sankta Lucia, först går Lucia, sist klädd i tomterött, vankar en tomtetrött. Janne är snäll han, går mitt emellan. Först går Ulrika, Janne och henne. Ja, nej, men nu får vi göra det rättvist då. Så då ställer vi upp igen och så tar vi en vers till. Först går i tågets tät, tomten med lätta fjät. Nu går Lucia sist, det tycker jag är trist. Janne är snäll han, går mitt emellan. Först går alltså Kenne, tip tap tip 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 tap tip tip tip.
en unge vara glad. Hejsan, hoppsan, faller av med då. När julen kommer ska man en unge vara glad. Åh nej, nu kommer det syn och så här. Filmar du det här nu? Ja, allt är filmat här. Nej. And sent it with a note saying I love you, I meant it. Now I know what a fool I've been, but if you kiss me now, I know you'd fool me again. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I gave it to someone special. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I gave it to someone special. I was a shoulder to cry on, a face on a lover who fired his heart, a man undercover, but you tore me apart. Ooh, ooh, now I found a real love, you'll never fool me again. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I gave it to someone special. Special. Tell me if you're really there. Don't make me fall in love again if he won't be here next year. Santa, tell me if you really care. 'Cause I can give it all away if he won't be here next year. Feeling Christmas all around, but I'm trying to play it cool. But it's hard to focus when I see you walking the room. Let it snow, it's blasting out, but I won't get in the mood. I'm avoiding every mistletoe till I know it's true love that he thinks of. So next Christmas I'm not all alone. Oh, Santa, tell me.
If you're